Hur är det att vara kvinna? Hur är det att vara kvinna? Hur är det att vara kvinna? Ursäkta mig. Jag förstår inte vad ni pratar om. Ni måste ha tagit fel på person. Det är så många medelmåttiga manliga skådespelare som får så mycket jobb och som blir så bra. Ja, det känner jag igen. Och det känns som om man inte har samma chans. Vem kan göra subversiv konst? Vem kan producera ett underground-perspektiv? Det är ju det är inte härskarklassen som gör det. Det är ju inte dem, de målar ju porträtt av varann. Men du, det är det jag säger. Man ska ta det som passar. Om du känner att den passar dig så är det ju rätt för dig. Det är den teatergrupp där jag kan få vara avsändare. Det konstnärliga sammanhang där mitt privatliv och mina känslor, mina emotioner, mina erfarenheter, det jag har lust att diskutera kan få ett rejält avtryck. Alina är ju 1,5 år och jag tycker nog att det har nog ändrat liksom hela min inställning till alltihopa liksom efter att jag fick henne. Jag vet inte hur jag ska handskas liksom med den här mammarollen och jag vet inte heller hur jag ska göra för att det ska vara bäst för mitt barn. Det har ju hänt så otroligt mycket med våra liv sedan vi började Solfra. Ingen hade barn och ingen hade väl, någon hade väl, fick väl fast anställning och alltså allting var jätteöppet och alla kunde flytta på sig hur mycket som helst, åka vart som helst, vilken tid som helst. Man fixade och man såg på någons golv. Och liksom. Men vi är ju inte 20 mer. Så det är ju klart att vi har en helt annan verklighet. Jag ska få jobb.